Ja, vad är då den väntade effekten av det här paketet? Och då kommer ni ihåg att som har framförts här att det förra fokuset var på luftförsvar och vinterutrustning. Det var faktiskt vinterutrustning och 10 000 ukrainska soldater som vi skickade iväg eller närmare två brigader. Så är fokus den här gången på markstriden och det har ju att göra med att vi har tagit fram det här paketet så har vi gjort det i mycket nära dialog med våra partners. Vi har också gjort det i nära dialog med, tillsammans med ukrainarna. Uttrycket för att detta är, är Fokus på markstrid Det är ju de två system som har nämnts. Dels är det då CV90, som är väl kanske världens främsta stridsfordon. Vi har också ett samarbete med sex andra länder som jobbar som också har CV90-plattformen. och Därför arbetar vi nu för att kunna koordinera ansträngningar när det kommer till utbildning, logistik och underhåll. Och därför så går det en dialog för att vi gemensamt ska kunna gå fram också med CV90. Det andra uttrycket naturligtvis då är för Markstrids fokus den här gången så är det på, på, på Archer och det är ju kanske världens mest avancerade artillerisystem och någon, också en pjäs som ukrainarna har efterfrågat under lång tid. Låt mig också säga att det är väldigt viktigt också att ta fasta på det som stats sa, att det kommer att bli allt viktigare också för Ukraina att kunna få köpa försvarsmaterial direkt från svensk försvarsindustri. Därför är det här avtalet med FNB och Ukraina mycket viktigt. Sista pucken där också är kopplat till vikten av utbildning och träning. Det är också en viktig del för oss att kunna utforma ett långsiktigt stöd till Ukraina över tid. Och då blir de här träningsmissionerna både Interflex i Storbritannien och EU mam Ukraina en eu träningsmission allt viktigare.